Skickar ett sista skott på mål, men Leksand vinner båda mötena med Rögle under den här veckan. Och så blir det lite känslor som bubblar över här på slutet mellan Kasper och Norén. Och där... Det är pågående. Den här irritationen här mellan Kasper och Norén. Det var Kasper som gjorde 2-2-målet. Vilket länge såg ut att räcka till poäng då för Rögle.